Då så. Vi kan lika gärna göra det med en Salla startar upp så. Precis. Be my guest. Han tar ton. Ja må hon leva ut i hundrade år. Hon lever! Hipp hipp! Hurra! Bra! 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 Bra bandbredd, det är så olika för varandra igen. Tjur och taxa till tvåan. Det hjälper ju om wheelchocks är borta först inser jag ju också. Chief, remove the wheelchocks. Copy. Wheelchocks are now removed. Så jag fick detriment och sumuskärran idag tydligen. Var det min inbildning eller är uppdraget döpt efter karn? Det är döpt efter sloganen. Det är mycket förstörelse i dagens uppdrag. Vad betyder detriment och sumus egentligen? Du kanske har sagt det förut men i så fall har jag glömt bort. Förstörelse är vårt uppdrag typ. Sysslar inte han med att träna folk? Är det sydafrikansk? Han kommer väl rätta mig och tala om vad det är. Men jag hade för mig att det var Two Squadron i Sydafrikas motto. Men jag kan ha fel. Där drog de iväg i alla fall. Där ja, då ska vi lite längre fram bara. Och bromsar. Vingar ut. Och launch bar. Säkert. Testar kontrollytor. På ditt kommando Erik, jag är klar. Ja, jag tänkte vänta tills de andra två står uppe också. Okej, men då spolar jag ner motorerna något. Så jag slipper stå och... bränna bränsle, hela den sekvensen. Drar ni iväg först då, Pontjaket eller? Ja, du kan dra iväg utan oss, annars. Ja. Men det är upp till Airfix. Ja, men dra alla som kan dra. Kvitteras. Shooter ready! Stand by! Jag tajmade inte det där skämtet lika bra den här gången. Ställ upp. Project 2 Airborne. Ja, nu passerar jag här i hög fart igen. In there Winchester. Okej, då har jag låsat in. Ja. Alla fyra? Fyra stycken. Ja. Ja, då double-tappar jag på den här. Den brukar jag ha seg. Du får lägga det i... Flyg spaning så att säga. Okay. Spana efter flyg. Ja, men jag tar en till på ett stycke som för säkerhets skull. Just for good measures. Airfix, saktar du in nu eller? Ja. Nej, jag ligger på 060. Okej. Okay. Pontiac 3-1 Magnum.
Gott om radar i luften. Ja, SA2 är aktiv. Kvitteras. Då har han sista med mot SA2. Jag kommer svänga mer österut här. För att komma bort den. Från SA2 lite. Pontiac 3 att Magnum. Det har jag fattat. Jag slår över till SA-läge så att jag... Så att jag också håller mig utanför SA2-ans räckvidd. Kommer Winchester svänger höger, håller mig utanför räckvidden. Så nu höll nu håller SA2-an tyst. Åh nej, jag sköt alla från höger sida. Grym obalans nu. Jag fäller lite remsor. Om inte annat bara för att störa dem lite. Jag ligger på din högersida nu. Åh, slideshow. Satan. Vi har åtminstone ett flygfientligt flygföretag på datalänken. Men de är jag tror inte de är nära nog. Fintias. Jag låter dig svänga undan. Jag tror det gick mot samma den här stycken. Jag tror SA2-sajten är helt utslagen i alla fall. Säg det till SA2-sajten. Jaha, men det kan, då är det en radar kvar. Men den måste ha båda radar för att funka, eller? Den måste i alla fall ha trackingradaren för att funka. Min valde ju att då bryta låsningen. Så shooter Magnum. Jag bryter höger. Nej, men mina Harms tappade låsningen i svängen där. Så sen så tyckte den att det var väl en roligare idé att skjuta mot en spaningsradar istället. Och då tyckte jag att nej, du får skjuta mot det jag säger till dig att skjuta på. Tre okända flygföretag i sydväst. Enligt AWACS, eller enligt länken. Tag varning för det flygföretag som uppenbarligen är en omansk patrull med F-16 för övrigt. Ja, Håkens spaningsradar är borta. Ska vi se vad... Min går på... Men han går på rätt. Yes, då är en av belysningsradarna borta. Kvitteras. Två kvar. Dålig dag att vara luftvärnsbetjäning i Mellanöstern. Jag går in igen då. Jag har uppfattat. Jag har visserligen tappat visuellt på dig, men... jag ska ta en titt på... Ja, du låg väldigt mycket längre fram än vad jag väntade mig. Jag längtar tills de är borta. Jag går knappt att flyga. Fan. Min radar har låst upp någonting i Åman. Vi kanske inte ska skjuta på omansk radar. Liksom bara en tanke sådär. Ah, nu låg du dessutom mycket lägre än mig också. Ja, men jag är på väg upp. Klättrar upp lite här. Vilken höjd är du på Vision? 18 000. Jag försöker hitta det här, men... Jag går in mot målområdet igen. SO2 har vaknat igen. Ja, jag låser på den. Jag låser på SO2. Ett ögonblick på den. Jag låser på den andra Hawkens belysningsradar om det inte är för mycket besvär, Erik. Jag har den upplåst redan. Jag tänkte jag ska skjuta här inom en sekund. Okej. Okay. Men då kör jag den andra spaningsradan på Hawken då. Yes. Över. Yes, handoff är klar. Jag har contrails klockan 12 högt. Är det du, Erik?
Det är min Magnum. Magnum. Okej. Okay. Bara steg via defensivt. Shooter Magnum. SA-2-an är fortfarande igång, säger jag. Jag har skickat en mot en, men jag vet inte. Shooter gör undan manöver. Ah, jag har inga skär. Bypass nu. Kan du skicka på facklig vision så jag ser vad fan det är? Ja, det är robot. Shooter går över till luftstridsläge. Samma här. Ja, fan. Jag går upp på höjd igen. Ja, vad tror du? Droppa fack. Jag facklar. Shooter har två kontakter väldigt nära, ungefär 20 nautiska. Jag låser upp. IFF säger hostile. Jag har en slammer redo. Ah, han var mycket längre bort än vad... Antingen så låste jag på fel mål, eller så spelar radarn mig. Ah, där! Vi har, nej, det ska finnas mål mycket närmare. Kan ni snälla låsa på de mål som inte befinner sig typ 160 nautiska bort, så vore jag mycket tacksam. Men sluta låsa på målet som befinner sig 160 nautiska bort! När det finns mål väldigt, väldigt mycket närmare mig! Jävla Hornet Radar, bete dig! Nej, Hornet Radar vill bara låsa på alla mål som befinner sig typ 100... Kan det vara så att de står på marken? Det verkar vara väldigt mycket hostile till... Shooter vänder om för att inte flyga rakt in i fuck all. Men det är ändå lite störande, därför att om jag har någonting på länken så tycker man ju att det ska vara... Sa du någonting? Ja, väl lite höjd nu. 10 000 fot. Jag letade, ge mig en fackla igen. Ett ögonblick på. Jag facklar nu. Airfix, Magnum. Airfix, kan du bekräfta att SA2 slogs ut? Jag har ingen varning från den i alla fall. Nej, jag tyckte den dog, men jag vet inte om det. Ja. Alltså, vi har flyg väldigt nära oss nu. Jag gör ett varv för att spana runt med raden här. Weapon designate. Ska se hur det ser ut. Om man ser något. Ser ut som det är någonting som brinner vid tvåan. Okej. Designate that target, please. Shooter, tally, flogger. Jag säger igen, flogger. Kom ihåg att det finns fel i våra slammers. Ni kan inte avlossa dem Mad Dog. Shooter går in med sidewinders mot flogger. Fox 2! FX Magnum. Gick på facklor. Magnum. Va fan då? Inte min dag. Fyrgrupp med floggers flyger lågt här. Airfix. Jag kommer. Vi kommer. Jag har två Magnum kvar och jag skulle nog behöva skicka iväg dem mot... Där har vi dig, ja. Ska vi se om vi inte kan få en sidewinder på dig. Flash one. Box 2. Sådär, ja. Då kan du... Vilken höjd? Höjd 6000. Jag går in bakom en till nu här. Han får äta kanonmat.
Så där. Shooter, splash, second flogger, my position. Jag svänger in. Bränsle börjar närma sig 6000, så jag går upp högt igen. Så får ni ta hand om de resterande banditerna. Så skickar jag iväg lite. Oh fan, det där ser ut som en robot. Nej. Nej, det var inte en robot. Det var ett brinnande flygplan. Raygun. Ingen som är upplåst. Jag är upplåst, men oklart av vad. Jag ska slå över till elektronikläget. Det var mig. Är det du, Erik? Nej, jag hade låst upp... Ja, jag tappade signalen. Jag är på väg ut mot Åman just nu i relativt hög fart. Sen så inser jag att jag ska inte ha hög fart. Ser ut som att vi har sänkt alla floggers. Okej, ja. Shooter tar åt sig äran för 2. Vilken höjd ligger du på nu, Vision? 11 000, jag facklar. Eller? 11,5. Vad är det där för tjommar? Det är många i målområdet nu. Vi har några på 23 000 fot. Shurur förbereder sig för ett tredje magnum mot målområdet. Fan vad ekon, det kryllar jag av ekon här. Jag tror att alla håk kan vara... Jag har en RT-radar. Men utöver de det är så... Däremot. Kolla min sexa där, Vision. Jag har en... verkar ha någonting på rygg. Vad är en RT-radar? Rapier. Okej, men jag har bara en rapier kvar, så jag avlossar Magnum 3 mot den då. Så får vi göra på det viset. Fan är det här nu? Vilken höjd har du, Vision? Jag har 12 800. Inne på ficket. Dunkarna facklor för att se vad som... Facklor. Dunkar inte för mycket facklor bara. Body spike. F-18. Är det double tap eller? Jag är precis under dig nu. Okej. Okay. Nej, jag är ovanför den här ön här snart. Jag är rädd att det inte har så mycket bränsle på den. 6000. Shooter, Magnum. Shooter, don't see it. Det är fortfarande varit skadan och egentlig trigger i närheten. Jag har en rapier-radar klockan 12 också. Överväger om jag inte ska dra iväg en... Dra iväg min... Fan, jag har tappat, fast det kanske är skalan. Jo, jag har en rapier-radar klockan 12. Jag skjuter mot den också. Har vi tappat AWACSen? Jag har tappat länken. Länkbilden. Shooter, sista harm. Magnum. Shooter är Winchester på harms. Har bara 2 stycken AMRAMs och en bränsletank kvar. Just det där med att ha en bränsletank som inte har någon bränsle i sig är ju... lagom underhållande. Ja, men det är skattebetalarnas bränsletank. Jag tycker vi kan donera den som hjälp till bättre behövande som behöver en kanot. Okej, okay, så första harm gick inte på någonting viktigt, utan den avfyrades nog på för ett stort avstånd. Och andra harm är just nu på väg mot Keshem flygplats där någonstans, tydligen. För där fanns det också någonting jävligt. Men det innebär att Rapier flygplats, Rapier nära Hawksiten lever fortfarande. Vad är du för någonting då? Jag har en kontakt över Keshem.
som blev nedskjuten. Fox 2. A double tap förnekas inte. Nej, det såg faktiskt ut som... såg faktiskt ut som att du drog iväg en, två stycken mot den där. Eller det gjorde du. Du sköt först en, du sköt först en slammer och sen så sköt du en sidewinder. Så double tap förnekas inte. Punch 2-2 rejoining. Och det ser, för det så tror att jag sitter och mobbar double tap här. Det gör jag inte, därför att är det någonting det här uppdraget har bevisat så är det att shooter förnekas inte heller. Jag menar, jag har varit sjukt glad på i princip allting jag sett idag. Ah, jag fick tydligen en belated kill för en rapier launcher av alla saker. Med en harm. Känns som att det är lite overkill, men... Han fick strömavbrott. Vem då? Vision? Ja. Ouch. Basket. Ja, det måste vara... 501, 501. Det är en godtagbar ursäkt, okej? Okay? Det är det faktiskt. 501, power, roger. BRC 281, signal is Charlie. Copy tower, signal is Charlie. 501. Fan vad man dumpar tanken. Jag föredrar att ha lite vikt kvar innan landning i och för sig, men det är jag det. Det är skattebetalarnas tank. Vi körde en kampanj där vi var mercenaries. Var man tvungen att betala för allt man använde? Precis, så varje gång man dumpade tanken så kostade det. Sen så visade det sig att vi fick ingen stridsbonus i alla fall. Det är samma nation för övrigt. Om du undrar varför vi inte vi slåss mot... Nu har jag glömt bort vad nationen heter, men... Cherboa. Men det är samma nation som vi flög i, och det är därför som Sverige egentligen inte... Det är därför som Sverige egentligen protesterar. Därför att vi har ekonomiska intressen i regionen via Carl Blid, som tog ett mycket direkt... Och Lundberg Oil, framförallt. Ja. Och sen så visade det sig att Freedom Inc. fick inte så mycket betalt i bonus som man hade räknat med efter att man förstatligade i princip allt. Alltså det finns en halv roman om våra äventyr i det där landet. Nu kanske jag ska fokusera lite på att få den här landningen att sitta dock. Bara liksom en idé. Men samma deal som förra gången, mindre än 2000 och jag drar till Dubai International istället. Eller annan flygbas som vill ta emot mig. Shooter Hornet called the ball. Ja, där hade vi B-52-ornas lilla segertåg. Oj, vad det brinner.
PTS. Little fast, little low. PTS. Shooter, tredje wiren. Är det någon som har kursen? Slå på tacken istället. Tacken 7-2. Ja, vilken kurs har den? Det kommer jag inte ihåg. Men om du anropar så talar den om för dig vilken BRC är. Så sant. 29, vad fan. Marshall 311, Marking Moms 062413, Angels 16. Jag skyndar mig till LSO-stationen då. 311, Mother's weather is visibility 10 plus mile. Scattered clouds at 1000, altimeter is 29993. Case 1 recovery expected BRC 281, report see me at 10. 281. 311,